så är det äntligen dags för en ny bokhaul. Det här blir nummer 9 i ordningen. Och för nytillkomna tittare, jag vet att ni är några nya sen jag gjorde en bokhaul sist som var i början på hösten tror jag. För så är det ju så att jag tillåter mig själv bara att köpa nya böcker när alla böcker som jag vill läsa på biblioteket är utlånade. Och det här, det brukar resultera i att jag hamnar i ofrivilliga reading slumps. Den här gången så var det ungefär på hela mars och lite en bit in på februari som jag blev utan någonting att läsa. Så den här högen var så himla efterlängtad. Det ska också säga att leveranstiden var ungefär lika lång, så jag var verkligen glad när jag fick hämta ut det här paketet. Och det här, mitt system, det är dels för att det är 1. ekonomiskt, 2. det är miljövänligt och 3. man får inga olästa böcker i hyllan. Så ja, det ska också sägas att jag vet inte jättemycket om böckerna innan jag läser dem. Så därför har jag inte så jättemycket att säga till er heller. Men med det sagt så kör vi igång. Här kommer bokhaul nummer 9. Först ut så har jag den boken som jag längtade allra mest till att få läsa. Det här är en bok som jag har velat läsa sedan författaren började prata om att han skulle ge ut den här boken. Och det är The Midnight Library av Matt Haig. Jag tyckte så himla mycket om den. Jag slukade den. Den jag läst, men jag kommer att prata lite mer om den här boken i mina vinterfavoriter. Men handlingen är ju som så att man får följa en tjej som heter Nora. Hon har bestämt sig för att ta sitt liv. Det hon inte vet är att mellan livet och döden så finns ett bibliotek. För henne är ett bibliotek. Och i det här biblioteket så består böckerna av alternativa liv kan man säga. Tycker ni att premisserna låter intressant så tycker jag verkligen att ni ska kolla upp den här boken. Sen har jag en bok som jag beställde förra året, men då kom den inte med i min beställning för de kom typ på att de inte hade den här utbudet i alla fall. Jag vet inte hur det fungerar, men nu hade de den äntligen. Och jag är jätteglad att få ha den. Det är The Year After You av Nina DePass. Dels så fångade den här boken mig för omslaget men också för titeln. Det märks lite i några av mina böcker som jag beställde att jag håller på att bearbeta sorg. Och det är även det som huvudpersonen i den här boken gör. Det jag vet att det handlar om en tjej som var med om en olycka där hennes bästa kompis dog, men hon gjorde inte det. Och hennes föräldrar skickade henne till något sorts internat i Schweiz. Och det är ungefär det jag vet om den här boken. Jag tror att den kan vara fin. Jag hoppas det i alla fall. Tredje boken på temat döden är en bok som var en av de första böckerna som jag lade till på min Goodreads. Min läsarlista då. För en herrans massa år sedan. Och nu kändes det som en bra tid att läsa den här boken. Och det är The Five People You Meet in Heaven av Mitch Albom. Den här boken ska handla om en äldre man som dör. Hamnar i himlen på andra sidan i efterlivet. Ja, vad ni nu vill kalla det. Och där finns det 5 personer. Jag vet inte mer än så, men den är väldigt söt i min hand. Och jag vet att det här är en mega hyllad författare. Och en mega hyllad bok. Andra temat för den här hålen är en genre som jag verkligen har suktat efter. Och det är ju då historiska romaner. Den första boken jag ska prata om har jag redan hunnit påbörja. Jag är 100 sidor in och jag tycker om den hittills. Boken är The Ballroom av Anna Hope. Den här boken, den utspelar sig år 1911. På en anstalt och hit har en tjej kommit och hon vet inte riktigt varför. Och jag vet inte heller för jag har inte kommit så jättelångt än. Anstalten är ju då indelad efter kvinnor och män. Men på fredagar då öppnas The Ballroom.
De har bal där en gång i veckan och jag misstänker starkt att det kommer vara någon sorts romance mellan den här tjejen och en man. Och jag tänker, jag vet inte om han är en patient eller om han är personal. Jag vet inte än, men ja, som sagt, tycker om den hittills gör jag. Sen har jag Lovely War av Julie Barry. Den här boken utspelar sig också i början på 1900-talet. Den här ska utspelas under första världskriget. Och det är bra, för jag har läst jättemånga böcker om andra världskriget, typ inga om första. Så den här boken känns rätt att läsa. Det jag vet om den här boken är att man får följa två eller flera personer under kriget. Från de grekiska gudarnas perspektiv. Jag tycker det lät så himla speciellt och jag tror att den här kan vara speciell och förhoppningsvis bra. Så Lovely War av Julie Barry. Sen har jag en bok från en författare jag har läst förut och tyckt väldigt mycket om, för hennes böcker är så himla atmosfäriska. Och hennes böcker utspelar sig, några av dem, i Skottland. Bland annat då denna och den här jag har i mina händer nu. Och anledningen till varför jag vill läsa skotska böcker är för att Droughtlander är längre än vanligt. Och ni vet varför. Så eftersom det kommer dröja ett tag innan jag får klicka hem och läsa om nästa bok i bokserien som är baserad på tv-serien, så får jag fylla tomrummet med skotska böcker med skotska böcker. I alla fall så är den här boken The Shadowy Horses av Susanna Kearsley. Det jag vet om den här boken är att den utspelar sig i Skottland. Och vi får en arkeolog som undersöker en plats där det ska vara romerska fynd. Eller om de letar efter någon så här försvunnen romersk by. Och medan hon står där och gräver som arkeologer gör, så ser hon en soldat. Det är allt jag vet om den här boken och att jag behöver veta. Skottland. Lite så historiskt. Det vill jag läsa. Sist har jag en bok som inte alls följer något tema. Den här boken, den står för sig själv faktiskt. Och den här boken klickade hem för att den liknar tv-serien Supernatural. Och jag saknar Supernatural. Så jag kände att jag behövde läsa en bok som liknar serien lite grann. Det jag vet om den här boken, Trail of Lightning av Rebecca Rowan Horse, är att man får följa en tjej. Det är någon form dystopi eller fantasy. En tjej som jagar monster. Det är allt jag behöver veta. Och det var bokhaul nummer 9. Ni får jättegärna låta mig veta om ni blir nyfiken på någon av de här böckerna, om ni har läst någon av de här böckerna. Låt mig veta i kommentarsfältet. Mega tack för att du har tittat på den här videon. Tyckte du om den, så får du mer än gärna låta mig veta genom att gilla, kommentera och prenumerera gärna om du inte redan har. Mega tack för att du har tittat. Vi ses i nästa video och fram till